What the fuck, man? Det finns ju ingen stans man kan låta musen vila. Man kan inte. Man kan. Det här är varför man inte ska låta folk ha datorn och sitta vid datorn utan att man själv är där. Bille, I'm talking to you. Bille, I'm talking to you right now. Get the fuck over here. Så att jag kan legit typ curbstompa dig. Det där är inte okej. Jag vill inte ha How to be a furry WikiHow på min himla skit. Kunde ha varit värre då. Det är sant. Ska vi kolla upp guiden? How to be a furry. Men hur fuck får du dit din jävla stenhammar muskel? Bara big money. Nej! Men jag såg att ni har en fantastisk skylt på er toalett. Har vi? Ja. Den ni uppmuntrar er att inte tvätta händerna efter att ni har gått på toa. Va? Jag inte, det kanske är någon toa jag inte brukar gå på. Shit, den är med en toa. Jag är med att gå på toa på jobbet. Jag brukar kissa bakom chipshyllan. Det finns ett litet hörn där. Bakom vinägen så kamouflera sten. Ingen annan aning. Men jag behöver krabban. Krabban, det är min midlane. Hon är här! Ja, där borde vi även hoppat in på kanske. De spelar väl cringe. Alltså, de är så... Visste att de är. Vad sa du? Bro, han kommer dubbelkrabba mig! Okej. Okay. Legit med mig. Du. Legit. Du. Hej. Men dude, snälla gå och suga av dig. Okay. Han har ingen. Oh, okej, okay, du har inte hört. Yeah, okej. Okay. Vad fan var det där? De är uppe. Vafan jävla kul. Kan jag låsa mina? Ja, det var mina. Satan vad man kan göra.